Kolla! Det är helt crazy! Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt av Ark Survival Evolved. Ja, oj, vad fick ni se mitt skrev där? Det var inte riktigt meningen. Välkomna ska ni vara i alla fall. Och här står jag med en bäver. Oh, är inte det vilken bäver som helst, utan det är ju en fin bäver. Riktigt liten trevlig sak. Level 221 har den och jag har inte levelat upp den någon gång som ni ser här. Det står 10 där och det innebär att det är alltså... Ja, jag har inte levelat den någonting. Det är inte bara en bäver jag ska visa er idag, utan det är två. Men först och främst så vill jag bara säga tack så sjukt mycket för er support. Förra avsnittet var helt underbart just viewsmässigt sett, och mycket färre tummar ner på förra avsnittet än det var på de två första. Vilket är nice, det tycker vi är awesome. Så ni får jättegärna fortsätta att lämna en tumme upp och visa support, det tycker vi om. Som ni ser här så står jag på en balkong. Det gjorde jag inte i förra avsnittet, för då hade jag inte ens en balkong här. Den här balkongen har jag satt på i efterhand, för jag tyckte den tillförde någonting till den här byggnaden. Jag tyckte det blev ganska snyggt, så jag satt på lite stegar ute vid kanten där. För det är små detaljer. Jag tyckte det blev fint. Sen har jag lite djur som jag vill visa er, och inget utav det här har jag egentligen gjort on cam. Det har jag inte gjort något avsnitt av det. Men jag har spelat in lite små sekvenser av det, så jag tänkte att jag tar och visar er de små sekvenserna medans jag pratar om djuren. Här i alla fall, här har ni en 221 bäver. Det är alltså ganska höglevlad bäver. Det är faktiskt en 150 bäver. Den tämdes ut på 221. För jag hade inte den kibbelen som behövdes. Jag fick köra grönsaker. Samma sak här nere. Man kan hoppa ner från den balkongen. Det tycker jag är lite awesome. Här står en till bäver. Och den är 221 stampig. Jag har levlat den två gånger. Den var också level 150 bäver. Och som ni ser i videon som jag har lagt in här, småsnuttarna, så ser ni att båda två hittade jag faktiskt samtidigt. Jag hittade alltså båda två level 150 bävrar vid samma vattenhål. Och jag byggde en liten låda där jag stoppade ner det. Först den ena, knockade han. Sen byggde jag en liten... Nej, grejen var den så här... Oj. Grejen var faktiskt så här att jag hittade dem på natten, skulle knocka han och tämja han, och sen insåg jag att shit, det är ju en bäver vi snackar om, det här går inte. Så jag var tvungen att spara han till dagen efter. Så jag tog han dagen efter, och då hittade jag faktiskt en level 150 bäver till bredvid. Och det sjukt fina med de här är att, som ni kanske redan har sett, så är den ena female och den andra male, vilket innebär att de är ju mate boosted också. Vilket är lite coolt. Så två stycken bävrar på samma gång. Det är nog första gången jag tämjer två djur av samma sort. Eller av olika kön rättare sagt, i den högsta leveln på samma gång. Det har jag nog aldrig gjort förut. Men jag har tämt tre stycken 120 djur på samma gång förut. Men aldrig samma sort i olika kön sådär. Sedan så har ni en liten pteranodon här som heter Swipe. Då kanske ni undrar, oj, vilken hög level det är på han. Det var det inte på den andra Swipe. Nej, det är för att det här är en level 150 pteranodon. Och som ni ser nu så är den level 224, eller rättare sagt, den tändes ut som 224. Och 224 blir det ju då, om den blir en perfect tain med det nya levelsystemet här alltså. Så det vill säga att om vi hittar en 150 djur och vi gör en perfect tain på den, då blir det 224. Så det gjorde vi med den. Sen som ni ser nu i bilderna så hittade jag faktiskt ytterligare en pteranodon som också var 150, level 150. Och jag berättar detta nu gott folk för er, för att jag har ingen annan video än det här lilla inspelade materialet, och jag vill gärna att ni ska få med er lite om vad jag gör off cam, för mellan förra avsnittet och detta avsnittet så är det säkert 15 timmar. Och varav några av de timmarna tog att tämja bävrarna. Det är helt galet långt tid det tar att tämja bävrar. Men som sagt, så är det både en female och en male. Perfect tame 150 pteranodon, båda två. Så båda två tämdes ut på 224. Vilket är coolt, då kan vi göra en pteranodon till sån här snabb pteranodon och den andra till en stark pteranodon. Får se sedan när vi ska para dem om vi kan få någon riktigt, riktigt bra... bebis också. Sedan har jag satt upp... Nu ligger inte den här i basen i och för sig. Vi kan sticka dit och
Vi kan sticka dit och... Nej, det är helt det vi behöver inte egentligen. Som ni såg på i videon här så har jag också tänt en Ankylo. Den var 145, det var alltså inte högsta leveln utan det är näst högsta leveln. Det är som förra tidens 116 kan man säga. Jag behövde en Ankylo för jag behövde lite metall etc. etc. Så är det med det. Nu har ni fått se lite off-cam material som jag ändå valde att spela in snabbt och hurtigt utan ljud dessvärre. Alltså utan mikrofon då eftersom det var sent på natten och Karo låg och sov. Min sambo alltså låg och sov. Men jag kan visa er lite annat. Jag vet inte om jag visade detta i förra avsnittet eller om jag gjorde det i en stream. Men man blir lite sådär, när det är så många timmar emellan avsnitten så blir man så lite koko i huvudet. Men här är alltså vattentankar som jag satt upp. Jag tror att jag visade det i avsnittet. Och gjorde jag inte det? Nej, det kanske jag inte gjorde. Här är i alla fall vattentankar som jag satt upp för att vi ville ha vatten till de här cropsen. Och istället för att dra en sån här lång vattenledning ner så satt jag upp vattentankar här. Och sen så satt jag ut en cooker här. Det var det enda stället som jag kunde lätt få tillgång till vatten snabbt för att kunna lägga in den i cookern. Och då tänkte jag, då sätter jag ut en cooker här över plantan för den syns nästan inte här. Så den är lite så här hemlig. Men jag tänkte idag att vi skulle ta och bygga ut den här. Så om vi fimpar den här railingen här så kan vi sätta en cooker på utsidan där istället. Och så sätter vi upp någon slags vattengrej här istället. Så kan vi ta vatten därifrån. Jag vill ju ha en industrial cooker så jag slipper hålla på och elda och så där som jag gör med den här. Men det får vi ta när tid finnes. Saker som jag inte har gjort däremot. Jo! Den andra Pteranodonen som jag hade, den lite låglevlare, eller rättare sagt den level 120 Pteranodonen som jag hade, den gav jag bort. Istället för att döda den så gav jag bort den till den här killen som är här nere, han har byggt en bas. Jag tror inte att han vet att jag har min bas där uppe faktiskt. Nu ska vi se om jag kommer ihåg. Han heter Dan Till. Ja, hans tribe heter Mashed Maggins i alla fall. Nej, Mashed Haggis. Mashed Maggins. Mashed Haggis är en sån här maträtt som inte låter så bra faktiskt. Eller låter så himla gott. Jag har faktiskt aldrig smakat den. Men skriv i kommentaren om ni har smakat den. Och skriv vad ni tyckte att den smakade. Så är det med det, gott folk. Jag har inte levlat någon level på de här Pteranodonerna än. För jag vet inte riktigt vilken som ska bli vilken nu. Vad har jag gjort mer i basen här då? Jo, jag har satt ut den här... Vad hände med ljuset där? Jag har satt ut den här... En Fiomia tände jag. För jag behöver en poopmaskin så att jag kan fylla... De här med poop. Vad är det med ljus? Ser ni att det blinkar i ljuset? Att skuggan är helt vrickad. Kolla här. Mörkt. Ljust. Okej. Okay. Jag behövde en bajsmaskin i alla fall så att jag kunde få lite fertilizer. Så har vi gjort där. Vad har vi gjort mer då? Vi har satt ut lite... Två rader till tror jag här. Vi ska bygga ut ännu längre ut här. Och så ska vi bygga den längre in här. Sen tänkte jag vi skulle ha ett hus till. Där vi kunde sätta upp en industrial grill. Och eventuellt en industrial cooker. Och nu är det ljuset så här kajko igen. Så ett litet hus till behöver vi ha här. Det är så mycket djur här. Vi måste ha någonstans där vi kan ställa djuren. Det här går ju inte. Vi kan inte krypa oss fram och tillbaka. Något som jag... Just det, jag har satt upp en bookshelf här. Och jag har satt upp ett kylskåp. Och jag har satt upp en generator. Så att jag kan lägga allting i mitt kylskåp så att det håller mycket längre. Den kan vi lägga i där. Så här ser det ut. Nu har ni fått en väldigt snabb genomgång. Jag vet inte om fabrikatorn. Men har jag satt ut fabrikatorn för avsnittet? Som sagt, det är så sjukt mycket som händer emellan avsnittet så jag kommer inte ihåg allting. Men så ser det ut i alla fall. En liten... Vad har vi här? En liten bäverskärt. Så här ser det ut i alla fall. Fick ni en snabb genomgång på faktiskt vad som har hänt idag. Vad har hänt sedan förra avsnittet. Det är en del faktiskt som har hänt. Ska vi ta våran lilla... Kan vi ta våran lilla fågel här. Och sticka bort till Center Island här. Jag undrar om inte vi ska... Vilken fågel är det här? Är det här Swipe? Det här är X-Wing. X-Wing, du ska få bli en speedfågel. Så, då fick du tre levlar där. Tre stycken levlar till där. Jajamensan! Jag vet inte hur många timmar jag har spelat, men det är nog upp till 15 timmar kanske. Sedan förra avsnittet. En timme. Utav de timmarna har jag bara suttit vakt på en fågel och svävat över en quetzal bara för att vakta den så att inte den skulle bli attackerad av någonting annat. Och nej, det var inte min quetzal, det var King Daddy D-Max. Jag tror han har lagt ut det avsnittet nu. Har han inte lagt ut det avsnittet så ska jag inte säga för mycket i alla fall. Men han...
Han tämjer en quetzal i alla fall. Och det gick väldigt bra och det blir en väldigt fin quetzal. Så jag ska inte spoila hans avsnitt. Så får ni kolla på det istället. Så det var väl ungefär en timme utav online-tiden här på servern. Timmarna går, det gör det. Sen har jag också spelat sjukt mycket på en annan server. Och det är inte den servern som jag håller i. Utan det är en server som... jag tror de är två stycken som håller i dem. Det är Manorg och så är det Daniel Saxin. En som streamar. Eller båda två streamar faktiskt. På svenska. Och de har dratt igång en server. Som, vilka var vi inne där? Jag var inne där, Craftpro var inne där, Ragge var, ja, det var rätt många som var där inne i alla fall. Och där spenderade jag väl en 5-6 timmar häromdagen också och byggde en liten bas. Det är en ganska trevlig server faktiskt, det måste jag säga. Var det här? Jag undrar om det var här vi tämde den här quetzalen. Men här var det nog. Då låg quetzalen. Var det här? Jag tror det var här quetzalen låg. Då hade han däckat han där. Så att han låg ganska skyddat. Men det fanns ju Argus och sånt här som man var tvungen att ta hand om. Jo, som sagt. Han streamade ibland. Jag tweetade faktiskt ut det här om dagen. Så går det in på min Twitter så ser ni vem jag pratar om. Det vi ska göra idag åt folk. För det första så vill jag bara kolla så att det inte fanns en quetzal kvar. För anledningen till att jag ville det var för att det var en 120 quetzal här om dagen. Som han inte tämde. Jag tror inte han tämde den i alla fall. Som bara satt och svävade här. Så jag tänkte, ifall den är kvar så tänkte att vi skulle ta och tämja den. Oh, det var den inte. Men min stamina håller på att försvinna här. Så vi behöver sätta oss och få upp lite stamina. Jag undrar om inte vi ska fortsätta bygga lite på basen idag kanske. Jag menar, jag har ju ändå berättat om... Nu är det en sån som inte gillar mig. Jag har ju ändå berättat lite om... Vad blir det? 4 stycken 150 djur som jag har tämt emellan avsnitten här. Varav 2 av dem var perfect tame. Japp, det var de faktiskt. Båda pteranodonerna var perfect tamed. Eller, ja, 450 djur så var det faktiskt. Jag undrar om vi ska fortsätta lite på huset idag. För jag har gjort så galet mycket. Haft så mycket med djur eller dinos att göra nu på sista... eller rättare sagt i mellanepisoderna. Sen är det en del folk som frågar, fortfarande vart Softis är. Och Softis är ju som sagt inte med den här säsongen. Och du vet nog de flesta utav er. Jag tror att en del kanske frågar för att de tycker att det är roligt att fråga. En del frågar för att de inte vet också, i och för sig. Så är det, Softis är inte med och spelar den här säsongen. Vad är det för mer för trevliga frågor vi har fått då? Jo, varför tämjer jag inte något djur? Alltså landdjur, och det har jag gjort nu, bävrar. Nej, men ni menar väl kanske då så här rexar och sånt. Och jag tror att jag visade i en episod, var inte det förra episoden? Att jag svävade förbi en 150 T-rex. Jag tror det var i förra episoden, eller om det var förrförra. Där jag svävade över en 150 T-rex men tämde inte den för att, som jag sa då, jag har ingen riktig nytta av dem. Här uppe. Jag har lite svårt att få upp dem liksom här. Och då var det någon som tyckte att jag faktiskt inte skulle byta bas utan att jag skulle stanna här hela säsongen. Och gott folk, jag värderar det ganska starkt faktiskt. Att stanna här uppe hela säsongen. Jag tycker om det här huset. Tycker det är ganska fint faktiskt. Så jag funderar faktiskt på att... Och stanna här. Nu ska vi ta lite ceilings. Vi behöver lite sån... Oj, vi behöver mer pillars, ser jag där. Vi tar de här... Jo, det kan jag också visa nu. Jag visar ju aldrig sånt som jag hittar egentligen. Det tycker jag är lite tråkigt. Det måste jag bli bättre på. Den här tror jag att jag har visat. En Apprentice Longneck Rifle. Har jag inte visat den så har jag den nu. Den hittar jag i en drop. Den här Ramshackle Piken hittar jag i en drop. Sen hittar jag massa såna här apprentice-saker, vanliga grejer i droppar också. Jag har hittat en Mastercraft Hide Shirt. Har jag den på mig? Nej, jag har bytt ut till Flak. Flak Armor! Den här visade jag kanske eventuellt inte. Nej, men där hittar jag i alla fall en Mastercraft Hide Shirt. Vad hittade jag mer då? Jo, jag har hittat massa såna här sadlar och sånt. De flesta sitter väl på djuren antar jag. Där är en apprentice-sadel och här är en annan apprentice-sadel. Så att jag har hittat en del saker. Inte fullt så mycket armor som jag faktiskt vill hitta, men jag har hittat en del andra grejer i alla fall. Som jag sa förut så funderar jag starkt på att bygga ut den här biten.
typ, alltså, jag funderar på att ha den. Hur långt ut kan vi bygga den? Hit ut. Sen ska jag bygga upp den ett steg över detta, tror jag. Eller vänta nu. Nej, den kommer ta i. Den kommer ta i den där lilla stenkanten där. Jag får nog bygga upp den ett steg högre, tror jag. Typ, hur högt kan jag komma med den här pelaren? Kan jag komma? Nej. Det är så högt kan jag komma. Ha! Oh shit, vad det där varit. Oh! Herregud. Så högt kan jag komma. Ska vi se om vi kan hooka den i den där. Sätt dig. Så. Om vi sedan sätter ut de här. Och en till här över blir det då. Bam. Nu ska vi se ifall det blir rätt höjd. Åh, fastnar det så mycket. Det börjar bli så himla trångt här. Så jag fastnar ju allting. Om jag sätter den så, då kommer den komma över den här stenkanten här, va? Gör den det? Ja, det gör den. Den kommer komma över den här stenkanten. Så bygger vi ut den åt detta hållet. Och då kan vi eventuellt ha typ plats för fåglar på den här plattformen. Och om vi vill så kan vi bygga ut den en bra bit ut över här. Och faktiskt bygga ett hus till uppe på den här. Så vi bygger liksom en liten by här uppe i bergen. Jag funderar faktiskt starkt på att ge fan och flytta ner och bara ha min bas här uppe. Jag tror det. Jag tar och bygger lite här nu. Så återkommer vi när det har blivit ljust igen. Har jag förresten berättat om den här lilla derpen som jag hittade? En sån här liten ödle grej. Han tämde jag också. Det var en level 150. Som ni ser på hans level där så är han 224 nu. Och jag har inte levelat han någonting. Vilket innebär att han blev perfect tame på 150. Jag tror det krävdes typ 3 blommor eller någonting för att mata han så att han skulle bli perfect tame. Jag tror att om man högerklickar på han här. Eller jag inte högerklickar men klickar E. Då ställer han sig på bakbenen. Eller gjorde en bakåtvolt beroende på lite när man gör det, tror jag. Eller vilket humör han är på. Nu ska han tydligen ge XP här åt mina djur som är i närheten. Så det var faktiskt ytterligare 150 djur som jag hade tämt emellan pauserna. Men vad var det jag höll på med då? Just det, jag skulle fixa mer pillars. Jajamän, så är det faktiskt. Gott folk! Förlåt. Men han var så fruktansvärt irriterande. Jag och Keralis har snackat lite. Och det var ju så många som frågade om jag inte kunde spela in lite... något avsnitt med Keralis och vi har pratat lite för jag behöver en quetzal. En liten quetzal eftersom alla behöver en quetzal. Eller två. Alla behöver flera quetzlar faktiskt. Så jag har pratat lite med honom om att han kan hjälpa mig och tämja en quetzal. För det är så mycket lättare när man är två stycken och tämja en quetzal. Ja, jag vet det går att tämja en quetzal själv på flera olika sätt. Men om man är två... då går det så sjukt mycket enklare. För det är bara att ta en RG. Den andra får sväva under RG:n och skjuta på han. Medans man flyger efter han så att säga. Så vi har pratat lite om det. Så det är mycket möjligt att ni får se någonting sånt i framtiden. Jag står fortfarande här och samlar sten. För jag behöver sten till pillars. För de tog slut när jag var där uppe vid huset. Så jag ska ta och fortsätta lite pillars. Så återkommer vi alldeles strax. Jajamän, så är jag tillbaka. Jag måste bara visa detta innan de wipar servern. Alltså vi ska göra en dino wipe på servern. För att vi har gjort en ny uppdatering. Eller den nyaste uppdateringen skulle fixa detta problemet. Oh, nu är min FPS helt sjukt låg. Jag vet inte om ni ser... Oh, det här ser ni. Herregud! Jag visade det här i en stream. För jag streamade häromdagen och såg detta. Japp, jag streamade faktiskt på Twitch. Twitch.tv/chriswhippet. Det var även... Kolla! Kolla där borta! Kolla där borta! Alltså det här är helt insane! Min FPS är sjukt, sjukt låg nu. Och det finns viss risk för att jag kommer krascha här. Så jag tar och åtminstone sticker över land. Kolla! Oh, det är helt crazy bananas.
det var en update, eller innan den updaten som är på nu, så, alltså innan vi uppdaterade servern, så var djur, dinospånen, alltså sjödjursspånen, helt crazy bananas på den här servern, eller ja, på den här kartan rättare sagt. Och så uppdaterade vi. Och så har vi inte gjort en dino-wipe sen dess. Alltså, vi har inte wipat alla dinosaurier på servern ännu. Och D-Mac och XP snackade precis som en dino-wipe i chatten. Och det var då jag kom på att jag har inte visat er hur galet crazy mycket djur det är i vattnet. Och det är alltså längs hela kusten. Kolla där nere! Ja, nu tar jag chansen där och rätt ut här. Kolla, kolla! Hade man haft typ en giga här så hade man kunnat gått ut och tagit ett enda bett. Så hade man ju, jag vet inte, fått hur mycket levlar som helst. Och FPSen är sjukt låg här. Det är för att längs hela kusten här. Längs hela kusten på kartan. Det är så på norra sidan av ön här. Ja, på västra sidan och längs hela norra sidan så är det så här helt galen spån av sjödjur. Eller sjödinos. Eller vad det nu är, sjö... Och djur. så ser det ut. Den är helt crazy bananas. Jag fick typ smått panik när jag streamade det här om dagen. För att FPSen gick ner så mycket så att det kändes som att jag skulle krascha. Kolla på det här! Det här är helt galet. Kolla, jag vet inte hur mycket, hur många hundra djur det är där nere. Men det är helt galet. Åh, oh shit, FPS är så låg nu. Kolla. Det är helt crazy. Ja, oh, det är inte här man stannar och bara tar ett litet dopp i alla fall. Åh, oh shit. Vi ska inte bada här, gott folk. Nu åker vi hemåt så att FPSen går upp lite. Helt crazy bananas. Jag ska sticka och hämta de här pillarsarna som jag precis har kraftat och lagt i min Bronto. Sen ska vi åka tillbaks hem. Okej, vi ska bara ta den här röda droppen. Sen ska vi åka hem. Jag hoppas att ingen annan såg den nu. För att de är ju uppe ganska länge innan de trillar ner. Och sen är det ju faktiskt några T-rexar vid stranden där. Risken finns ju nu att om jag hoppar av här. Så kan det ju finnas skit i vattnet som jag inte vill träffa. Det är... tre stycken. Jag måste dumpa av lite skit här. Det är alltså tre stycken T-rexar på strand. Ja, vi chansar. Dör jag. Hopp! Visslar jag på fågeln så att den kan komma och hjälpa mig ifall jag skulle sitta i skiten. Damn! En GPS behövde du faktiskt, men jag fick en rocket launcher. En ramshackle rocket launcher. Ska vi se ifall jag kan hoppa upp på dig då. Kom här nu. Nej, så hoppar jag av! Sorry, fågel. Upp nu. Ah, nice! Ska vi se vad jag fick för trevligt. Jag fick en blueprint på en, den kan vi slänga. Men jag fick en GPS. Super, duper nice. Det har jag faktiskt... det har jag faktiskt velat gjort nu utan att ens komma ihåg det. En rocket launcher. Vilket är lite ballt. Kan man ha i PvP-andet. Vad var det skulle göra nu? Just det, nu skulle vi hem igen. Det var det vi skulle göra. Nu skulle vi upp och sätta ut lite pillars. För de tog ju slut. Jag hade bara typ 8 kvar förut. Vad har du? Jag har tagit 36 plus 10. Alltså 46 minuter sedan jag slutade bygga uppe på huset. Mycket tid som försvinner åt sidoprojekt. Som vi precis så satt vi i chatten här och diskuterade lite om. Röda och gula drops och sånt. Vart alla drops och sånt finns. Och det är ju här vid vulkanen här. Det är här de allra flesta röda dropsen kommer. Och ute i vattnet där mellan snowy biomes och vulkanen. Där kommer de flesta röda dropsen. Och rätt mycket gula drops. Åt det där hållet så är det en del gula drops. Och här borta är det mest skit. Så ser det ut med dropsen här på ön. Oj, vad är det där för någonting? Vad är det där? Det är helt rött. Ah! Det var lite... Nu har jag åkt fel. Dit ska vi. Det var lite blommor. Vad var det jag tänkte säga? Jo, med det här byggandet. Jag måste i alla fall ha ett hus till här uppe. Jag tänker mig om ni kollar härifrån nu. Typ till höger om det här huset. Så skulle vi vilja ha ett litet hus till.
på en nivå som är ett snäpp högre. Inte högre, men både högre och högre faktiskt. Ett snäpp högre om det här huset. Så vill jag ha ytterligare ett hus. Jag skulle faktiskt kunna tänka mig ett par små hus till faktiskt. Och göra om så att den här Fiomian står i ett litet eget hus. Jag får se. Jag tycker det här är ganska roligt. Projektera, planera och bygga. Oj! Det var tur att jag inte hoppade av det. Bygga här. Jag gillar det här stället. Desto mer jag är, desto mer... Åh, shit, nu sitter jag fast. Desto mer tycker jag om det. Ska vi se ifall vi har... Jag såg att det var lite fertilizer. 100 000. 102 000. 200 000 och 239 000. Awesome. Aha, det är jättemycket fertilizer här. Så, ner med dig. Vart tog du vägen nu då? Kom nu. Så. Nej. Var ska du någonstans? Hörru. Vad gör du? Ibland så undrar man när de här fåglarna i det här spelet. Alltså, de lever sitt eget liv. Så ja. Nu ska vi ta och parkera det här. Bam! Vad var det jag höll på att bygga? Just det, jag höll på att bygga ut den här. Nu ska vi se om inte vi kan sätta... Vart la jag mina... Åh nej! La jag dem där i? Åh, hopp! Så, vi behöver... dem. Tar vi bort den GPSen så länge. Så behöver vi dem. Då ska vi fortsätta bygga lite här. Så, jo, den där server som jag pratade om, den som jag har varit inne och PVP:at lite på, eller byggt mestadels än så länge, det är alltså en server, en väldigt, väldigt liten server just för tillfället. Kan jag sätta den här? Nej, då kommer den ett snäpp högre än de där. Ja, det finns inte så mycket jag kan göra åt den saken dessvärre. Jag vill sätta den här. Det är en liten server som man måste... Jag tror man ansöker till den. Ja, jag tror faktiskt det. Men om ni går in på twitch.tv/DanielSaxin tror jag den heter på Twitch. Så kanske ni kan fråga han någon gång när han streamar. Jag kan lägga hans Twitch-länk här nere i beskrivningen också. Så kan ni gå in och följa han så ser ni han när han streamar. Och så kan ni fråga han hur man kommer... in på hans server om ni hellre vill vara på en PvP-server. Än den som jag håller i, för det är en PvE-server. Men det ni ska veta att det är en väldigt strikt server när det kommer till PvP-andet. Det är ingen så här, ni får inte PvP-a med någon som inte är på server. Ni får inte raida någons hus ifall de är utloggad, för det är ju... och det håller jag med om. Det är ju helt sjukt jävla tråkigt faktiskt. Det finns ju ingen... Finns ju liksom ingen prestige att raida ett hus där folket som äger den är utloggat. Det är ju supertråkigt. Så ska ni vara med på den servern så är det ju riktiga regler som gäller alltså. Kolla här vad coolt det blir när man sätter pillars i marken så. Jag tycker det är asballt. Sätter vi en där. Bam! Och sen fortsätter vi så en bra bit ut här tycker jag faktiskt. Så där. Nej, når jag inte. Jo, det gjorde jag. Så. Jag ska också fortsätta längre utåt. Och åt det här hållet. Så vi kommer ut en bit. Sedan pratade jag, tror jag att jag pratade om i ett avsnitt. Att jag skulle bygga någon sorts liten miningbas där nere. Typ bredvid. Så att det fortfarande kan spåna metallstenar även om jag bygger någonting. Jag har inte kommit så långt än i det projektet, men det finns på agendan. Det finns på schemat så att säga. Sen vill jag snygga till. Åh, så superduper. Nu kan man ju nästan hoppa över. Ja, nej. Det gick faktiskt inte. Hur ska vi... Vänta nu. Ska vi göra på något sätt så att man kan ta sig från... Så att man kan ta sig där uppifrån och rätt ut här. Behöver vi en ramp då? Tror du, går det ens? Ska vi testa? Jajamän, det är vi. Har vi någon ramp? Har vi ens någon ramp? Vad är det här för någonting? Det här är en ceiling. Jag hade ingen ramp. Jag undrar, en annan sak som jag faktiskt undrar, det är om man kan, jag ska testa, sätta foundations på ceilings. Det tror jag visserligen inte att man kan, men det är värt ett försök. Nej! Vad tråkigt.
Jag hade hoppats att det gick och satt en foundation på den här ceilingen där. Det var ett fet nej på det. Okej. Okay. Då får vi bara fortsätta bygga ut helt enkelt. Ska vi se. Hade vi nog mer ceilings på oss? Nej. Det hade vi faktiskt inte. Då får vi hämta lite mer ceilings. Pratade med en annan kille på servern som heter Chicken Bone. Han är från Nederländerna tror jag han är faktiskt. Han är sjukt duktig på PvP. Jag satt och kollade när han streamade här om dagen. Eller natten var det, jag tror jag gick och la med 3:30. Men han spelade Survival of the Fittest och det finns ett mode, eller sån här, ett mode i Survival of the Fittest som heter Free for All. Där man spelar själv. Och han vann första gången och andra gången kom han tvåa tror jag. Just för att han försökte och han försökte tämja Brontos och vinna med en Bronto-tämning istället för att tämja massa T-Rexes som han kunde gjort. Han vann inte, men han är helt sjukt grym på PvP. Han frågade om inte han kunde få tämja mina eller han frågade om inte han kunde få para mina bävrar faktiskt i ett avsnitt. Och då sa jag att jo, absolut, jag kan vara med på det. För att jag måste ju vara med eftersom vi är i två olika klaner. Nej, klaner heter det inte. Två olika tribes. För annars blir ju de värsta aggro på han och då kommer han få ont. För bävrar, de gör sjukt mycket skada. Speciellt när de är så höglevlade som mina är. Så här. Nu börjar det se ut. Nu börjar det se ut, gott folk. Nu har jag en emellan där. Ska jag bygga ut? Jag måste nästan bygga ut ett snäpp till, va? Det här är på tok för lite. Jag måste bygga ut två snäpp till här, ser jag. Vi måste ha en till här. Och nu står du lite i vägen där, fågel. Fågel, flytta på dig. Så. Och det här blir faktiskt på tok för lite också. Vi måste bygga ut två snäpp. Åh nej, det går inte. Åh, nice! Hopp. Nej, jag kom nästan över den här gången. Så ligger det till med det. Shit, vad tiden springer iväg här, gott folk. Det känns inte som att jag har hunnit göra någonting trots att jag har varit online ett par timmar här nu. Hopp. Trots att jag har varit online sjukt länge här nu så känns det inte som att man allting tar sån tid i Ark. Det gör det. Helt crazy vad det tar tid. Vi måste sätta ut lite med eller vad säger jag? Nu, nu är det här. Vart är den solen? Där uppe. Helt crazy är den. Ja! Kolla här! Jaha, ja. Okej. Okay. Vad dum jag är. Det är klart att den hänger över där. Det gör ju den där med. Fan, vad blir jag glad för? Ingenting. Fundera lite. Lite på om vi ska göra detta off-cam. Komma tillbaka till ett annat avsnitt och visa hur det blev. Jag tycker faktiskt om att spela sjukt mycket off-cam så här. Och sen visa vad jag har gjort på i en inspelning. Precis lite som som Doc M77 när han spelade Minecraft. Då, eller han spelar ju väl fortfarande Minecraft. Men då gjorde han sjukt mycket off-cam och sen visade han i avsnittet vad han hade gjort. Så att han byggde inte så mycket avsnittet utan han visade mest i avsnitten. Nu ska vi se, vart har vi nästa då? Där. Det blir rätt mycket piller så här. Ett steg. Kan jag ta en? Ett steg. Nej, ett steg under. Så. De här stenpillersen. Åh nej! Slut på stenpillers! Hur många använder jag där? 28 stycken? Ja, någonting sånt där. De är inte så dyra att göra egentligen. Det jag måste skaffa också, det är en Dodicarus så att jag kan få enorma mängder sten för att det här tar... Nu kan jag inte sätta upp dem där, va? Nej, jag hade inga mer pillars kvar. Jag har sjukt mycket träpillars, men det är inte lika snyggt, tycker inte jag i alla fall. Ska se hur mycket trä jag har. Jag har 75 stycken. På vissa ställen kan jag använda dem, men jag tror inte att jag vill använda dem överallt. Å andra sidan så vill jag nog inte använda stenpillars överallt heller. Så jag kanske får ta och switcheroo. Blanda upp det lite, tror jag, så att det inte blir för mycket av samma. Men kolla på det här. När det här blir klart så blir det awesome. Sitter den fast i marken? Ja, det gör den faktiskt. Den sitter fast i marken. Kommer den här gå ner i marken? Ja, det kommer den göra. Och det är på gränsen, du. Annars hade vi fått bygga den hela vägen ner. Men det här blir nog ballt.
när jag får bygga upp allting med pillars så här. Jag tycker det här blir snyggt. Don't you agree? Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker och tänker om detta. Nu får jag nog sluta, för annars kommer det ta hur lång tid som helst. Och renderat avsnittet är långt över 30 minuter nu, känns det som. Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Det är awesome, så det får ni jättegärna om ni vill. Och ni får jättegärna prenumerera om ni vill, så ni inte missar några andra ARK-avsnitt. Och ni får gärna kolla på morgondagens avsnitt. Jag ska sticka och hämta den här lila droppen nu medan jag säger tack och adjö. Så tack och adjö, gott folk. Hoppas ni får en fortsatt awesome dag. Hello!